Det första kapitlet handlar ju om 8 ord som jag lärde mig på en kurs i Amerika för 25 år sedan. 35 år sedan! Det är helt otroligt. En lärare står och säger, you are only affected by your own thoughts. Du är endast påverkad av dina egna tankar. Jag är hela tiden påverkad av mina egna tankar som jag själv väljer att tänka. Det är ingen annan som väljer att tänka hur jag upplever just nu är det och det och det. Återta makten här uppe att kunna välja. Och det är fantastiskt när jag börjar träna med det. Fri vilja betyder att du kan välja att tänka precis vad du vill tänka. Det är det hela grejen.